Ja, Fredrik Hellstrup, 1-1 här på Stadsparksvallen i Jönköping. Hur är känslan så här direkt efter match? Ja, men jag tycker vi börjar riktigt dåligt. Alltså vi kommer inte riktigt med i spelet de första 20-25 minuter. De pressar på högt och spelar lite annorlunda än vad vi har mött innan. Men så tycker jag vi kommer mer med i spelet och slutar första halvväg trycker vi på lite mer. Så gör vi mål direkt innan paus. Så kommer vi att prata om i paus. Vi ska vara lite mer nära i duellerna och tävla lite mer i duellerna. Och sen så kommer vi ut och så gör de mål nästan direkt efter vi kommer ut. Alltså efter typ 2-3 minuter. Och sen så blir det mycket fram och tillbaka. De har någon chans och vi har också någon chans. Men ändå så tycker jag vi må vara nöjda med det ett poäng här borta. Och målet som du gjorde var ditt första i Allsvenskan. Kan du berätta om det? Ja, men det var bra inlägg av Anton och så kom jag upp ganska bra och får en bra träff på den och så skönt att se den gå in. Kalle Johansson har gjort två nästan likadana mål den här säsongen och sen gjorde du det i första halvlek. Andra halvlek var du nära för att nicka in ett till från ungefär samma läge. Är sådana fasta situationer något ni tränat på eller? Ja, men det är såklart man gärna vill göra mål på de fasta. Jag tycker vi slår dem in ganska bra med de fötterna vi har också. Alltså, vi slår dem in ganska bra. Det är alltid farligt när de kommer in där. Stort bortafölje idag trots att många fastnade i trafiken. Hur mycket betyder det att ha så många HIF på plats i en sån här bortamatch? Ja, det betyder alltid mycket och det är jätteskönt att de kommer hit för att stötta laget och förening, så det är jättebra. Vi ska bara fortsätta med att jobba hårt och så vet vi också att supporterna kommer hjälpa oss ännu mer. Så avslutningsvis, ni är nöjda med en poäng här på Stadsparksvallen? Ja, alltså, vi vill alltid ha tre poäng. Vi går alltid efter vinsten, men vi får väl vara nöjda idag med ett poäng. Alltså, det är trots allt en bortematch och där kommer vara fler lag som kommer få det tufft här. Jag är strömmen från regionens alla hörn, på väg att hitta hem. Jag är vågorna på sundet, det som ekar mellan husen en klar och ljummen kväll. För vi är tusentals stämband, brinnande hjärtan, vi är själen i regionen, pulsen på Olympia, det är vi. På väg mot en dröm. Helsingborg, vi är på väg. Upplev årens matcher på Olympia. Biljetterna hittar du enklast på hif.se. Välkommen in.